Anneli Svensson tittar på spåren efter dramat i Tillberga by utanför Västerås. Här dödade en varg en älg natten mot måndagen. Det var strid på liv och död. Där vargen gick till upprepad attack mot strupen på älgen. Kvar är hårtussar och blod runt om i trädgården. 1:30 i natt så vaknade jag av ett väldigt frustande och det var väldigt mycket oljud och husdjuren blev oroliga. Sambon trodde det var en häst i trädgården. Så vi gick ut till köksfönstret och kollade och ser att det står en älgko i trädgården. Och hon blöder från nosen, hon rinner blod från halsen och hon knappt går. Och jag tänker direkt att vi måste ringa SOS Alarm och få hit en jägare som kan avsluta det. Och ringer och talar om att vi har en älg och blir attackerad i trädgården. Att de gärna får komma så fort som möjligt då. Och när vi lägger på så ser vi bara att då kommer vargen tillbaka och tar nytt strypgrepp runt halsen. Och vi försöker allt vad vi kan från köksfönstret att skrämma iväg vargen så gott det går. Vargen drar iväg och då ringer SOS Alarm igen och talar om att jägare är på väg. Och vi försöker hålla koll på älgkon och hon kämpar för livet. Och det rinner och hon försöker stå på benen. Och efter en kvart så lägger hon sig ner längs med husväggen och ligger och skakar med frambenen. Och en kvart senare då slutar hon skaka med frambenen. Vi går inte ut förrän jägaren kommer hit. Och ja, hon är ju död. Det är hon. Vad tänker du om det här då? Kanske lite nära in på med varg. Lite nära in på husknuten tycker jag nog. Kanske. Vi vågade inte gå ut så länge förrän jägaren kom då. Visste du att det fanns varg här? Nej, inte så här nära. Vi har hört talas om Skultuna vargen har vissa sagt. Men inte så här nära. Det har vi inte hört. Och den har landat på eran tomt så då är det eran älg. Jo, precis. Så det, det är att ta hand om det där då. Kan du ta hand om älgar? Nej, jag har ingen erfarenhet av det. Så vi får väl se. Den är uttagen i alla fall och huvud och ben är borta. Men sen hur man förlorar, ingen aning. Jaha Anneli, nu har du fått hjälp och hängt upp älgen. Du har ringt länsstyrelsen också, vad sa de då? Jo, de var ju på väg ut i början här förmiddags. Men nu sa de att det behövdes inte komma sig ut i och med att det var en ensam varg. Troligen en ung varg också, så att han var tydligen lite järv av sig. Det var därför han hade vågat gå på det här bytet. Så att, det var det svaret vi fick. Men det skulle inte vara någon fara att vara ute med husdjuren för det. Det skulle gå bra.